All on fire, Mike. Hallå! Välkommen till Fire Mark testar! Nej, det gör ni inte alls. Ni kommer till Fire Mark öppna paket. Det är precis vad ni ska göra. Oj, absolut inget annat. Det är paketöppning. Ja. Vilka tar det här paketet? Ja, gott folk, där var den. Jag hittade en ingång. Sitter fast i paketet. Tur man inte fick med mig från Kina då som satt fast i paketet. Då ska jag se, vad har vi här? Vad har vi här? En rosa? En rosa någonting. Då ska vi se vad detta rosa är någonting. Okej. Okay. Detta rosa är någonting. Om jag väl hittar en ingång i den här söta här idag. Här var det. Som man kan öppna. Okej, okay. Nu ser jag. Ja, den här kommer inte jag i, det kan jag bara inse, men det är som topp. Har jag passat den, tror ni? Om jag rör den? Nej. Det är en topp var det ju. Den typ var jävligt söt var den. Snygging. Riktig snygging. Den. Det blir nog perfekt den här på. Så då packar vi ner den. Och bra material. Mjuk och god är den och allting. Så att det står mer för något roligt på den. Det här står inget speciellt. Nej, man får inte tågtumla den i alla fall. Då får jag tänka på det man tvättar. Ingen tågtumling. Men det var snygg gammal. Så. Titt ut. Nej. Skämt att se då. 10 av 10 får den. Jag gillar den. Den är snygg. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ha det gott. Kring ring.